Hej, jag heter Dustin och jag är i min bil. Idag ska jag tala på svenska. Jag kan tala bara lite svenska, men jag försöker. Jag bor i USA. Jag lär svenska att tala med mina vänner i Sverige. De kan tala på engelska, men jag tycker om att tala på svenska. Och så jag skulle vilja hälsa på mina vänner i Sverige, men det är för dit. Lär du svenska? Varför? Det är slutet. Tack så mycket och hej då.